Tema 2, dagliga rutiner. Morgonrutiner, lektion 5. I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar som kan användas under morgonrutinerna. Dessa meningar kommer att hjälpa dig att kommunicera och förstå de vanliga aktiviteterna som utförs på morgonen. Låt oss börja. Vakna upp och stiga upp. Jag vaknar klockan sju. Det är dags att stiga upp. Jag går upp ur sängen. Jag sträcker på mig. Personlig hygien. Jag går till badrummet. Jag borstar tänderna. Jag tvättar ansiktet. Jag kammar håret. Jag tvättar händerna. Kläder och påklädning. Jag väljer kläder för dagen. Jag tar på mig en tröja. Jag sätter på mig byxor. Jag tar på mig strumpor och skor. Jag tar på mig en jacka. Frukost. Jag går till köket. Jag gör kaffe eller te. Jag äter frukost. Jag äter en macka. Förberedelser för dagen. Jag packar min väska. Jag tar med mig mina nycklar. Jag kollar min kalender. Jag ser till att jag har allt jag behöver. Jag lämnar huset och går till jobbet skolan. Det var några viktiga meningar som kan användas under morgonrutinerna. Genom att använda dessa meningar kommer du att kunna kommunicera och förstå de vanliga aktiviteterna som utförs på morgonen på svenska. Öva gärna dessa meningar för att bli mer bekväm med att prata svenska under morgonrutinerna. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video.